Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Tack. Ja, Fredrik, då tänkte jag höra med dig först. Vad arbetade du som i september 2020? Då arbetade jag som ingripande spanare i Rinkeby med omnejd. Det här gäller en händelse den 8 september på natten. Vet du vad det gäller för någonting? Ja, det var något fordonsstopp i samband med någon skjutning i Hässelby eller Vällingby eller något sånt där. Det stämmer. Kan du berätta vad du minns från det här tillfället? Oj, det är så pass länge sedan så jag har väl inga superkraftiga minnesbilder därifrån. Jag kommer ihåg att vi åtminstone hörde på radion att det hade varit en skjutning i Hässelby eller Vällingby. Så jag och några andra ur min grupp begav oss dit och att vi åkte längs Spångavägen eller något sånt där. Och då får vi upp en bil som brukar vara aktuell i gängmiljön i vår staden. Så vi slår runt på den bilen och gör ett stopp på den. Och i den, om jag inte minns helt fel, sitter Sharaf och Ilyas Nor. Och sen så tror jag att det är tre personer till. Vi beordrar ut dem, går igenom dem och går igenom bilen. Det är väl typ det jag kommer ihåg. Förlåt, jag sa fel till dig där inledningsvis, tror jag. Jag sa 8 september, det är 7 september klockan 23:19. Kan det stämma? Ingen aning. Och sen så säger du att ni åker Spångavägen och att ni då stöter på den här bilen som brukar vara aktuell i gängmiljö. Ja, exakt. Vi har gjort antal fordon på den bilen tidigare. Okej, och vad är det för gängmiljö som du tänker på då? Ja, det är väl de vissa personer i miljön som vi har crimecrime.se helt enkelt. Där att Sharaf har varit en del av det i varje fall. Ja, och vad är det för gängmiljö då? Nu ska vi se. Det var några när jag jobbade mot det där nu, men vad kallade vi dem? Rinkeby 1 eller något liknande sånt där. Och den här bilen var aktuell. Minns du vad det var för registreringsnummer på den? NOB tror jag. Siffrorna är jag osäker på. Ja, NOB 499 står i ditt PM. Ja, då stämmer det säkerligen. Och sen tänkte jag höra där. Du sa Sharaf och Ilyas. Har du träffat dem förut? Ja, jo, men de har jag träffat ett antal gånger tidigare. Minns du något särskilt från tillfället gällande dem? Kommer nog ihåg att vi körde Schaffe till Sant Göran. Om jag inte kommer ihåg helt fel. Fick någon få stresspåslag eller något sånt där. Och pratade du någonting med dem vid tillfället? Ja, det tror jag att jag gjorde. Jag kommer dock inte ihåg med vem eller vilka jag pratade med där då. Nej, okej. Minns du vad de sa om vad som hade hänt? Jag kommer faktiskt inte ihåg det här och nu. Jag borde ha skrivit det i något PM alternativ, något förhör. Om man tittar på det här PM:et som du har skrivit. Det finns i huvudprotokollet på sidan 86. Så står det antecknat näst längst ner då. Sharaf och Ilyas uppger att de varit med om en skottlossning och att de har blivit beskjutna. Se förhör. Känner du igen det? Ja, nu när du läser upp det så känner jag igen det. Ja. Minns du någonting mer om det? Nej, ska jag vara helt ärlig så gör jag faktiskt inte det. Det var väldigt länge sedan. Faktiskt. Och det är inget annat som du minns sådär som du vill berätta om från tillfället? Inte
här och nu som jag kommer ihåg. Nej, då har jag inga fler frågor. Tack. Är det någon som har någon fråga? Nej, tack. Nej, tack. Tack, då var provet slut. Tack så bra. Uppfattat. Tack. Hej. Hej då.